Det där är Carola. Jag och hon ska spela fotboll. Vad händer, Sara? Nu kör vi! Du har ju varit känd väldigt länge. Tycker inte du att det börjar bli lite jobbigt ibland? Jag blir inte trött på att göra det jag gör, på sången och få ge och få... Och få vara kreativ, det blir jag inte trött på. Men jag kan bli trött på pressen. Jag kan bli trött på att man inte alltid, att inte alltid kommer ut en sann bild om en eller sådär. Och... Är du en tävlingsmänniska? Det kan du hårdhaja att du. Då kan vi väl köra match, straffar. Ja men absolut, det gör jag jättegärna. Och den som förlorar, den får göra 10 grodhopp och en ful grimage. Det är så stort det här målet. Hur långt är det? 7 meter. Vilken är din favoritlåt som du har sjungit? Det är många nu då, men Främling känns alltid speciell för mig. Så länge jag lever, I like. Då blir bara öppnar upp så allt möjligt och man kan liksom... Så länge jag lever... Så länge jag finns kvar på denna jord. Den är så hård. Aj. Din nya skiva handlar ju mycket om Gud. Vad betyder Gud för dig? Åh, Gud är min... kärlek, mitt liv, som solen, som värmer och som omsluter mig. Och det är inte alltid man ser solen, det kan vara regniga dagar. Men då vet vi att bortom molnen så lyser alltid solen. Och det är där tron kommer in. Vad vill du göra i framtiden? Ja, jag vill ut och resa massa mer. Jag skulle vilja ha massa fler barn. Nu har jag ju massa fans i publiken så det känns mysigt, men... Jag har massa mer drömmar.